Jag heter Kristina Axell Nebron och är vd och fotograf på Va Fint Foto i Örebro, som är en fotoateljé som ligger nere på Öster. Jag har alltid varit intresserad av fotografi ända sedan jag gick i högstadiet. Och sen har jag alltid fotat väldigt mycket på semestrar, och när jag var i 20-årsåldern så började jag en fotoskola, eller en folkhögskola i Göteborg, där jag läste mycket foto och höll på och framkallade väldigt mycket. Och sen flyttade jag till England och där fortsatte jag och gick en fotoskola. Va Fint Fotos budskap är kvalitet, känsla och finess, och det ska det vara rätt igenom alltihopa. Det vill säga lite planering innan fotograferingen och sedan bilderna. Och få titta på bilderna och alla produkter som vi gör. Vi fotograferar mycket människor, porträtt, bebisar, barn, familjer, studenter, gravida, brudpar och företag och reklam. Är ni beredda? Tjejerna var mest nöjda, tror jag. Tyckte ni det var kul, tjej? Mm. Var rolig som fotade. Så kan du ta honom och så kan du bara ha en riktigt nära dig. Han sitter i knä och riktigt nära. Så kan du bara flytta dig lite så stopp där. Och så dra ihop knäna lite uppåt där så han kostar in sig där. Så luta sig med rumpan mot dina knän så han är mot dig. Så. Ja, men jag tycker att det är jättebra. Ludvig, hon är duktig på att få Ludvig, eller barnen att skratta och bli fina och ha bra miljöbilder. Så jag tycker att det blir jättefina kort. Det är bra. Åland. Kanske vill jag få in dig lite mer och du kan försiktigt bara glida in lite där. Jag förstår. Alltså, det är ju jätteroligt att komma till Tina, för det är som värme här när man blir fotad och mycket känsla. Så det är ju, ja, självklart är jag ju nöjd eftersom jag har börjat med barnen, bröllop och sen är det företaget då. Så jag är jättenöjd när jag kommer hit och blir fotad. Det roligaste med att vara fotograf, det är utmaningen och variationen. Det är väldigt givande när det kommer en familj hit som till exempel kanske är lite nervösa inför fotograferingen. En del tycker att det är en upplevelse som att gå till tandläkaren och få dem att känna sig trygga när de kommer hit. Att de känner sig avslappnade och sen att man får de här fantastiskt fina bilderna så att alla våra kunder blir nöjda. Det är otroligt roligt.